Jag tror att det här betyder allting, för att här har du liksom ett smörgåsbord. Du kan komma hit och du kan plocka de idrotterna som du vill prova på. Vill du prova friidrott och hockey? Vart annars kan du göra det på en helg i Sverige? Och man ser ju liksom att det glöder i ögonen på folk och de är skitglada att de är här liksom. Många är jättenervösa för att det här är ju någonting nytt som man ska prova på. Det är klart att man är lite nervös liksom. Fredrik, det är allt egentligen. Det betyder att han kan vara med, han kan vara, kan känna sig lika alla andra, vara på samma banan, men också att träffa de som har varit, ja, eller är topp i deras sport. Han blir så inspirerad av den. Snyggt, snyggt! Bra! Härligt! Man känner att man är bra på någonting. Det har lyft mig väldigt mycket. Alltså jag hade ett väldigt aktivt idrottsliv innan jag blev skadad, så att jag vill gärna hitta lite alternativa idrotter att hålla på med. Det känns jättebra. Det är superkul. Jag har liksom fått träffa folk som har samma problem och svårigheter. Plus att man får även mycket mer hjälp i sådana här situationer. Jag har liksom generellt idrott, alltså med vanliga människor, jag vet inte. Jag är väl helt okej, men liksom, här känns det riktigt bra. Det är en fantastisk helg möjlighet, dels bara för oss att vara själva och liksom få en kvalitetstid ihop, och hon älskar ju det här. Hon pratar ju redan om nästa läger och kan vi åka och var ska vi åka och är Falun för långt bort från var vi bor och så. Man ska inte vara rädd, och det är tills man har provat lite innan. Man ska köra sitt bästa och ha roligt.